Så, hej och välkomna till Erik Penser Bank och den här intervjun med Göran Konradsson som är vd på Siccum. Siccum är ett accessbolag här hos oss på Erik Penser Bank. Kortnamn ZICC. Kursen stod igår i cirka 28 kronor och vi har ett motiverat värde på ett spann på 58-62 kronor. Siccum är verksamt med en teknologi som heter Laminar Pace som kan användas till att tillverka torra pulverformuleringar helt enkelt av vaccin. Och det är ett väldigt hett område nu och Siccum är i fas med att helt enkelt kommersialisera och industrialisera det här konceptet. Och igår publicerade Siccum målsättningar för 2021 och nu har vi då Göran Konradsson här som ska berätta mer om det här. Välkommen Göran! Ja, tack så mycket, tack! Det är två stycken huvudsakliga målsättningar för det här året som precis har börjat. Kan du berätta lite om dem? Ja, den ena målsättningen det är ju ett licensavtal till vår teknologi och den har vi egentligen haft hela tiden från början. Och det är väl en ganska så att säga, klassisk affärsmodell som framförallt biotechbolag tar. Och man har sin teknologi och man tar patent på det. Vi har ju ett giltigt patent på själva grundteknologin och sen försöker vi då ta nya patent och skicka in nya patentansökningar som täcker bredare delar dels av processen och en del av själva nya saker kring själva teknologin. Så att, och den har vi kvar, den målsättningen. Det blev ju lite grann, vi har ju då tre industriella samarbeten och det har ju skjutits lite grann på i samband med coronan, en del utav dem framförallt, en del har ju gått framåt trots det och vi får ju se vart vi landar med det under året här som kommer vad det gäller ett licensavtal, så att den står ju kvar. Sen kom ju då som sagt var coronan och det har ju varit lite, man kan säga att det har varit ett dubbeläggat svärd för oss, va? För många kanske bara enäggat svärd eftersom vi då kan även lägga till då själva vaccindelen eftersom det är det vi jobbar med. Så det som kanske blir lite försenade och svårt att nå ut kanske till vissa bolag. Samtidigt då så har vi hamnat mitt i en global storm vad det gäller vacciner och vi började med vårt anslag då vad det gäller torra vacciner och sänka då trösklarna för att då transportera det här till framförallt och till barn längst bort från alla logistiknoder. Och sen kom ju då som sagt var coronaepidemin och man kan väl säga det i princip efter sommaren så har det blivit väldigt då hög diskussion på själva distributionen av det här vaccinet. Så att vi tänkte då tänkte vi då har vi ju möjlighet här att ta ett ytterligare ett steg och ta och titta på vad skulle det egentligen betyda att ta vår teknologi in i en anläggning för då fyll och fyllnad som man säger eller fyll och pack anläggning och lite bakgrund till det där det man ska då komma ihåg att producerat vaccin, för enkelhetens skull ska man säga att det består av tre delar. Det ena är då själva produktionen utav vaccinet och sen är det reningen. Och sen då sista steget är där vi kommer in och det, att få i de här doserna i vialer på ett lämpligt sätt. Och det är där vi har då vår roll att spela. Så att vi började med en diskussion här i somras med ett annat svenskt bolag som heter Keyplans. Som är världsledande på att bygga vaccinfabriker och andra läkemedelsfabriker och fyllnadsfabriker har de gjort en hel del och de har en del stora projekt pågående som de bygger åt amerikanska vaccinbolag. Så att vi engagerade dem och upptäckte ju då en hel del väldigt stora fördelar med vår teknologi visavi den standardteknologin som då är lyofilisering vad det gäller då att stabilisera vacciner. Så att vi har helt enkelt lagt på det och på så sätt så får vi möjlighet att utöka vår möjlighet till intjänande grad i och med att ha större del av värdekedjan. Så att, och då har vi sagt att under 2021 har vi i alla fall ambitionen att ta fram en plan inklusive då finansiering av och se hur vi kan finansiera en sån här anläggning. Och den ligger ju på, den kommer ju ta kanske då 2 år att bygga, 2-3 år och investeringskapital på det är ju någonstans mellan 400-500 miljoner kronor.
Så att det är liksom lite bakgrunden till det. Och det finns ju då, ska man ju säga, stort underskott i världen på just fyllnadssidan. Den är lite knepig den där. Och få i, alltså fylla då de här flaskorna då med vacciner. Så att vi räknar med, och det anses att finnas en underkapacitet kring det här nu. Runt om i världen, och då har vi tänkt att fylla på denna kapacitet. Ska man uppfatta det som att de här två målen är kopplade till varann i termer av att de ska så att säga uppfyllas i tandem, eller kan det också vara särskilt? Vi ser nog att de är ganska fristående varandra. Det är ju klart, alltså, att får man ett licensavtal så validerar ju det teknologi på ett helt annat sätt. Men de är nog ganska så fristående, helt enkelt. Fristående spelare där. Ja. Du nämner att som en del av förutsättningen då för att etablera en sån här anläggning så ska det också ingå finansiering, och där nämner ni att det kan vara till exempel anslag eller lånefinansiering eller annan form av alternativ finansiering, det vill säga inte då att bygga en sån här på spekulation då med nytt aktiekapital. Hur ser möjligheterna till exempel anslag ut? Vilka aktörer som kan vara aktuella där? Ja, det finns ju flera aktörer här. Det finns ju, de mest kända är ju då Bill och Melinda Gates Foundation. Det finns en organisation som heter CEPI som startades för egentligen 4-5 år sedan just för det här ändamålet att vara beredd på nya pandemier. Och det är en norsk organisation, drivs väldigt mycket av engelsmän ska jag ju säga. Så där finns det ju anslag. De har väl då kanske mer tittat på fixt och färdiga lösningar, kanske inte så mycket, alltså ta standardlösningar då, i alla fall i nuvarande läge. Men där finns det, de har vi ju försöker ha en viss dialog med i alla fall. Och sen finns det då andra anslag. Då Horizon kommer ju också då från, alltså Europakommissionen. Och så att det finns ju väldigt mycket pengar i omlopp och tillgänglighet, och det finns ju en stor öppenhet för förändring utav hur vacciner produceras och distribueras. Man kan ju, det blir ju lite, det finns ju det framkommer lite grann, det finns en nationalistisk syn på det här med vacciner, och till exempel så en del stor producent i Indien, och där har ju då en del europeiska företag har lagt sin produktion av covid-vacciner. Men där kan man ju höra då vissa diskussioner därifrån Indien. Ja, vi kanske ska så att säga, säkerställa att vi i Indien först får alla doser innan vi sen kan börja distribuera dem till resten av världen. Så det finns en den typen av diskussioner faktiskt. Och så det gör ju då att det har blivit en helt annan medvetenhet av behovet av att vara självständigt, åtminstone försöka få tillbaka den vaccinproduktion som nästan alla länder hade en gång i tiden, 50-60-talet, sen då har blivit så här utsourcats och lagt i andra länder. Så att vi bedömer att det finns, det är lite omöjligt i alla fall att få annan typ av finansiering, så att det är det vi tittar på och jobbar gentemot och ser vad vi kan åstadkomma där. Just det. Beträffande målet om ett licensavtal, finns det något specifikt vaccin som ligger närmare till hands än något annat, eller någon specifik sjukdom så att säga som där ni tror att ni ligger bättre till jämfört med något annat, eller är det väldigt bred marknadsbearbetning på den sidan för er del? Ja, det är nog lite mer specifikt skulle jag vilja säga, Sofa, men jag kan inte gå in på detaljerna faktiskt. Ja. Ni nämner också, så ni beskriver ytterligare målsättningar och nyckelaktiviteter, och det är ju sånt som ni har pysslat med helt enkelt i bolaget hela tiden. Och där är det de här internationella samarbetena med NGOs och IGOs, och jag nämner här att det, ni har som mål att ingå ett sånt samarbete under det här året. Hur skulle ett sånt samarbete kunna se ut rent konkret? Ja, konkret är det ju, det finns ju två bitar i det där. Dels är det ju då finansiering utav olika sätt, va. Det andra är ju också komma i kontakt och komma in i en annan
infrastruktur kring hela vaccinarenan som gör ju att det kan bli väldigt, väldigt intressant för oss att ta del i sådana här samarbeten. Även om, och där är det ju lite grann att man får en del av de här IGOs ju, får ju, de måste ju hålla sig ganska företagsneutrala då, får man ju tänka sig, va? Samtidigt så är ju alla beroende av varandra. Ingen kan ju göra allt själv, utan man är alltid beroende av andra spelare på detta, va? Så att jag tror liksom det är väl huvuddragen i varför vi vill ha försöka få mer formaliserat samarbete. Och jag skulle nog tro att det skulle i så fall vara kring, tillsammans med någon av de här, inte de klassiska IGOs, utan de lite mer nyare NGOs och en del andra av de här aktörerna som är, så att säga, påverkar vaccinmarknaden på olika sätt. Just det. Ni har ju även det här forskningsutvecklingsverksamheten då, där ni har ett samarbete i Marseille, universitetet där. Mm. Hur ser ni att det kan löpa på under året, och hur har de påverkats på slutet, så att säga, gällande covid och så vidare? Ja, de har ju varit hårt drabbade i Frankrike, och så att det har ju varit en del lite fram och tillbaka där. Men nu jobbar de ju där med, och vi har börjat få en del väldigt intressanta data. Men de är ju också, så att säga, virologer och labb, så att det behövs en hel del handpåläggning vad det gäller, så att säga, sköta det tekniska apparaturmässigt. Och där har ju vi då lite svårt att åka ner, så att där får man ju ta väldigt mycket på videokonferenser och så vidare. Men det är absolut ett samarbete som vi är väldigt måna om, och vi kommer att fortsätta med det under, som det ser ut nu i alla fall, under hela 2021. Spännande. Det låter som att 2021 går vi från att framförallt fokusera på konceptuella lösningar, och nu går allt mer mot att fokusera på konkreta industriella lösningar. Ja, men precis. Ja, men absolut. Det är en bra sammanfattning. Det låter som ett spännande år framöver. Är det några avslutande ord som du skulle vilja att lyssnarna får med sig? Ja, det är ju, som du säger, en väldigt spännande tid på flera olika sätt som man hamnar i när man håller på just med vaccin. Och vi blir, som sagt var, fullständigt stormvind egentligen som vi har fångats i. Och det gäller ju att kunna, så att säga, hur vi kan navigera på bästa sättet i detta mycket intressanta område och intressant tid som vi lever i, för vår del i alla fall. Ja. Spännande. Stort tack, Göran. Ja, tack så mycket. Tack. Hej då.